10 dagar kvar till julafton. Då ska vi ju fira något som hände i en liten stad. Och det är det som den här luckan då handlar om. Ja, det är ju ingen jätteliten stad. Det är ju... Men jag tycker vi tar den. En annan färg. Skulle ingen gå omkring och undra vad man lever för i Sundbyberg. Men nu är våra ramar givna och tycker vi att de är små, eller möjligen för överdrivna, får vi ta dem som de är ändå. Livet har vi fått som en gåva i vår hand, givet kort och gott, det går an. Visst drömmer jag om Barcelona och tänker väl på Taj Mahal, men är ändå inte alls förvånad om jag når så där till Hudiksvall. Tanken flyger lätt som vinden i drömmen om Jerusalem, men så nyper jag mig själv i kinden och är kvar i Sundbyberg igen. Livet har vi fått som en gåva i vår hand, givet kort på gott, det går an. Det börjar lite lugnt och stille, en snickare från Nazaret, gudomligheten i det lilla, så vi möjligen kan hitta rätt. Obeskrivligt stora under som känns igenom ben och märg, de har också sina givna stunder, till och med lilla Sundbyberg.